I det tredje kvartalet på det finansiella året 2023-2024 levererar EQL återigen tillväxt och lönsamhet trots betydande effekter av den globala antibiotikabristen och drabbade leveranskedjor som påverkar försäljning och lönsamhet negativt. Försäljning av covid-19-tester i kvartalet kompenserar delvis för dessa problem, om än i mindre utsträckning än tidigare år. Covid-testförsäljning rapporteras från detta kvartalet som en återkommande intäkt eftersom vi nu sålt tester i 3 år och förväntar oss att försäljningen fortsätter, om än i mindre utsträckning. Tillväxtprognosen för helåret på runt 30% ligger fast. Tredje kvartalets totala försäljning 2023-2024 uppgick till 70,2 miljoner kronor, att jämföra med 56,1 miljoner kronor i samma kvartal föregående år. En ökning med 25%. Från och med nu rapporteras försäljning av covid-19-tester som återkommande försäljning. Operationellt är detta en bättre representation av verksamheten, även om jämförelsen i Q3 blir något haltande. Försäljningen av covid-19-tester var betydligt lägre än i jämförelsekvartalet. Rörelseresultatet EBIT uppgick till 9,8 miljoner kronor, att jämföra med 15,5 miljoner kronor i samma kvartal föregående år. Rörelsemarginalen var 14%, att jämföra med 19% i samma kvartal föregående år. EBITDA-marginalen var 17%. I det tredje kvartalet har EQL haft kostnader på 3 miljoner kronor kopplade till upplistningen till Nasdaqs huvudlista som 2021 sköts några år på framtiden. Justerat för dessa kostnader var EBIT 12,8 miljoner kronor, vilket motsvarar en rörelsemarginal på 18% och EBITDA-marginalen 21%. Våra långsiktiga finansiella mål ligger fast. Det gör även försäljningsprognosen för helåret 2023-2024 där vi prognostiserar en tillväxt på runt 30%. 2 nya nischgenerika för Norden har adderats till vår pipeline som därmed växer från 37 till 39 produkter. Vi bedriver ett intensivt arbete med att identifiera nya produkter till vår pipeline och kommer löpande uppdatera om framdrift. Arbetet med att registrera och lansera våra strategiska nyckelprodukter Mellozzan och Memprex i länder utanför Norden fortlöper. Vi har skickat in ansökningar till myndigheter i flera europeiska länder och förbereder för inskick i andra. För den tyska marknaden befinner sig Mellozzan i lanseringsfas. Som vanligt återkommer vi löpande när materiella uppdateringar sker. I kvartalet skedde försäljning av covid-19-tester till följd av smittspridningen i november och december. Det är 3:e året i rad vi säljer covid-19-tester och vi bedömer att det kommer att fortsätta kommande år. Därför har vi valt att upphöra med den engångsklassning av testförsäljning som vi tidigare använt oss av. Vår bedömning i nuläget är att EQL kommer att sälja covid-19-tester i intervallet 5 till 15 miljoner kronor kommande år och att detta primärt kommer att inträffa i det tredje kvartalet då smittospridningen är som störst. Antibiotikabristen präglar till stor del Q3. Mot slutet av kvartalet komplicerades läget ytterligare på grund av de attacker som jemenitiska Houthi-rebeller genomför i Röda havet. Dessa attacker gör att våra fartyg måste välja den betydligt längre rutten runt Goda Hoppsudden istället för att som vanligt gå genom Suezkanalen. Detta förlänger ledtiden med 2 till 3 veckor och leder till kraftiga kostnadsökningar. Vi följer situationen noga och balanserar löpande båttransport med den betydligt dyrare och miljöovänligare flygtransporten. Våra antibiotikalager är relativt goda vid kvartalets utgång och vi står därmed redo att tillhandahålla patienternas behov i det 4:e kvartalet då smittosäsongen för infektionssjukdomar ofta pikar. EQL Pharma blev för andra året i rad utsett till gasellföretag i Skåne
av Dagens Industri och placerade sig på en 6:e plats av totalt 98 skånska gaseller. Tack för att du tog dig tid att titta. Vill du veta mer kan du alltid hitta aktuell information på www.eqlpharma.com. Vi ses i nästa kvartal.